Hej, jag heter Sita och det är så tråkigt, jag vet inte vad jag ska göra. Hej, hej. Oh, vem är du? Jag hör att du hade tråkigt, jag vill förfölja dig en önskan. Verkligen? Ja, självklart. Om jag bara visste vad jag ville ha. Nu vet jag. Vadå? Och jag önskade att det var sommar och jag satt i en pool full med klibbriga saker och sen kommer ett klibbigt regn. Att det är riktigt klibbigt och kladdigt och slimigt. Och sen ska det ha massvis av färger. Att man bara är riktigt smutsig och leka i slime. Vilken underlig dröm du har, men såklart. Oh, vad är jag? Jag är verkligen i slime. Oh, det är så roligt. Och gillar du det? Ja, tack så mycket. Precis som jag önskade mig. Men jag kommer väl hem igen också, eller? Självklart. Så fort slimregnet är över. Hej då. Haha, det är så roligt. När ska det där slimregnet börja? Det kommer någonting. Pink glitter. Pink glitter som regnar. Det är så roligt. Nu kommer blått glitter från himlen. Ah, nej, det är inte glitter. Slime. Precis som i poolen. Precis som i poolen. Och det är så häftigt. Och rutschkanan nu. In i klibbret. Och det kommer mer. Det blir mer och mer regn. Alldeles mer och mer kladdigt. Men kommer det någon annan färg också? Nu börjar det sluta. Jag kan nästan inte stå längre. Det räcker med upp till axeln. Vad är det här som kommer? Slime. Jag har aldrig haft det så roligt som nu. Jag önskar att alla mina vänner var här också. Hade jag bara önskat det på en gång att de var här. Och du har en önskemål till. Ja, det skulle vara så skönt om mina väninnor skulle vara här. Pia och Maria. Men såklart. Vad är vi? Var har vi hamnat? Jag satt hemma och gjorde hemläxor och plötsligt... jag är i slime och glibba. Och det är så roligt. Jag önskar att ni skulle också vara här. En liten ängel förföljde min önskan. Och det är helt roligt att vara. Nu är vi hemma igen. Det var häftigaste dagen jag har varit. Det tror jag ingen är någon, om vi berättar det för någon i skolan, ingen annans kommer tro på det här. Och det var så häftigt, vilken dag verkligen. Vilken crazy day i mitt liv.